andning. Och ni känner till dem allihopa. Huvud, axlar, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Jag hungrar inte. Det blir bra så här idag. Och så drar vi en gång till. Huvud, axlar, knä och tå. Och sen ger vi oss ut och simmar lite grann. Stora simtag. Vanliga simtag. Ett till. Och sen kollar vi lite grann. Stora. Ett till. Och sen så kör vi lite ryssim också. Perfekt. Och så gör vi en sista övning. Tuppövning. Och då går vi ut och handlar. Vi kör guldvagnen framför oss. Och så plockar vi lite fram på hylla. Kör vi lite till. Plockar vi någonting. Och där glömde vi någonting där bak. Så vi plockar något där bak. Den sidan glömde vi också något där bak. Och så plockar vi något där fram. Upp där. Plockar lite till. Och sen är vi framme vid kassan. Är ni varma? Ja! Yeah. Då går vi på nästa övning. Och nästa övning kallas albatross. Det vi ska göra är att vi ska luta oss framåt, ner med armarna och sen dra upp dem så långt vi kan, ner, upp, ner. Långa tag. Jättebra. Och så tar vi lite paus. Och kan vi köra med en gång till? Ja, det tror jag nog. Det fixar. Då kör vi en sista gång. Kom igen nu! Okej. Jättebra. Nu är vi varma. Lite paus. Vi börjar få pulsen lite. Nu ska vi ha ännu mer puls. Är vi redo att boxas? Det är vi. Vi börjar om två, ett, nu. Och så kör vi oss. Vi kör 20 sekunder om vi orkar. Vi kör lite åt sidan också. Och lite framåt. Är vi klara 5 sekunder? Ja, liksom. Kom igen. Och så lite till. Och vi pausar. Redo, kom igen, ett och två. Och sidan. Och fram. Och sidan. Bra, vi ska inte kunna till. Kom igen. Stopp. Två, ett. Jättebra. Det var nästa övning. Så behöver vi en boll. Om det är en liten eller stor har ingen betydelse. Så det vi ska göra är att vi ska studsa bollen på sidan. Så vi börjar med att studsa två gånger på höger sida. Ta upp bollen. Kör vi två gånger på vänster sida. Ta upp bollen. Och samma sak. Och för er som vill ha en lite svårare utmaning, försöka studsa bollen runt igen. Kör vi? Kör vi! Ett, två, tre! Ja, det tror jag. Kort paus. Är du här? En gång till. Kör vi. Jättebra. Perfekt. Då här får vi inte bollen längre. Ta någonting ni har hemma. Innebandyklubba, golfklubba, kvastskaft. Vad man kan tänka på att ha.
har ni hittat någonting? Då kör vi, för nu ska vi ut på rum. Vi ska ta oss fram på havet. Stora vågor. Ut och ro ordentligt. Kom igen. Det blåser. Och så kör vi lite till. Ja, kom igen, lite snabbare. 2 sekunder till. Ja, och så vidare. Jättebra. Nej. Vill du göra någon till? Kom igen, vi sitter. Många sekunder till kör vi. 5 sekunder till. Och kom igen. 3, 2, 1. Yes! Jättebra. Perfekt. Sådant. Då kör vi en till. Ja, så vi kör blixtlås. Vi vill ha blixtlås. Ja, det tycker jag. Kan du visa hur det går till? Jag visar. Blixtlåset. Vi bygger här. Och det går ju långt, så vi måste börja långt nere. Och så måste vi börja bygga upp. Och så bygger vi det. Och så vill vi ha det på sidan också, blixtlås. Och det blixtlås till på andra sidan. Sen har vi gjort att passa efter 3 blixtlås. Jättebra. Perfekt. Har du många blixtlås här? Då bygger vi ett blixtlås till. Uppe. Och ner. Och så på sidan. Kom igen. Kämpa. Och över på andra sidan. Yes! Perfekt. Jättebra. Massa blixtlås. Sådär. Ja. Jag vet inte, vad var det viktigaste? Stretching. Stretching. Nu har vi jobbat med alla muskelgrupperna. Nu ska man hålla det i. Vilken är din favorit? Min favorit är ju att vara slapp av hela övningen. Och David, vad tycker du om? Min favorit är att sträcka ut axelpartiet här. Jätteviktigt. Och sen så brukar händerna också bli ända ut och under. Yes! Hur långa kan det bli? Sträck ut. Perfekt. Har du glömt något? Jag tror inte det. Nej. Super! Tack så mycket!